Vi är inne i den 63:e minuten på Kopparvallen. Alexander Milosevic spelar fram till Nabil Bahoui som löper ifrån Alberis da Silva. Och så placerar han in 2-0, sitt femte mål den här säsongen för Nabil Bahoui. Och en 2-0-ledning för AIK mitt i en period. Åtvidaberg skapar en hel del chanser. Men en betryggande ledning nu för AIK på Kopparvallen efter 63 minuter. På Kopparvallen så punkterar AIK matchen och man gör det i den 92:a minuten. Nabil Bahoui får jätteyta på högersidan och med sig in i straffområdet har han Henok Goitom som i öppet mål kan fastställa slutresultatet till 3-0. Det där var Henok Goitoms tredje mål för säsongen. Mycket fint förarbete av Nabil Bahoui och AIK vinner på Kopparvallen mot Åtvidaberg med 3-0.